Det är Vanessa Lopez. Jag heter Vanessa Lopez. Jag är 27 år gammal. Jag är väldigt självständig, så att jag tror jag kommer klara mig ganska bra utan för mycket kärlek i huset. Mina förväntningar med Big Brother är att jag ska kunna nå ut med mitt budskap. Att allt är möjligt. Vanessa, du är så glamorös. Du måste nästan... Där har du mikrofon. Välkommen till Big Brother. Tack så mycket. Hur är läget? Det är bra, tack. Själv då? Ja, det är bra. Jag tycker att det är väldigt roligt. Ja, jag gör också. Helt kickad. Du bor i Stockholm, men du växte upp i Zlatans Rosengård. Ja, i två år ungefär. Så det var inte så länge. Men du är van med tuffa miljöer. Det kan ju kanske vara tufft där inne då? Ja, jag vet inte om det blir tufft. Jag är ganska tuff själv. Så att... Du är en tuff tjej. Ja, det blir inga problem. Du, på vilket sätt då? Bra fråga. Ja. Jag har gått igenom en hel del, så att det har härdat mig, kan man säga. Vad sa du en gång till? Jag har gått igenom en del, så att det har härdat mig, kan man säga. Det finns ingenting där inne som kan överraska dig? Nej, det är nu jag som är överraskningen, tror jag. Men du, sen du lämnade, vad tänker du på då? Ja. Säg du. Ja, men alltså grejen är den här att... När jag föddes så var jag pojke, så jag är transsexuell. Och det där är jag. Alltså, där såg du ut när du var liten. När... Vanessa, när kom du på att du inte trivdes som kille, att du inte var kille egentligen? Jag var 16 när jag kom in i gayvärlden och jag var 17 när jag började min utredning. Och när jag var 18 fick jag hormoner och när jag var 20 så gjorde jag operationen. Så du är helt... Helt kvinna, ja. Helt klart. Helt kvinna. Vill du kolla? Jag kanske kommer få se sen. Ja, det kommer du definitivt.